spelsnack. Idag är jag, Johan, det är Jimmy. Ja. Och Robin. Robin! 35:e gången gilt. Jajamän. Sista chansen nu. Visste ni att... Okej, okay, det här är lite kul. För att vi hade faktiskt den här diskussionen i vår redaktionschatt. Det här att... Vad Hugo säger när han ramlar i vattnet. Aha. Och jag har aldrig vetat om att han säger kaviartaxi. Va? Nej, vet du vad jag tror att han sagt? Nej, och det här kommer ju av mitt finska påbrå. Kaviartaxi. Det är ju nonsens. Vad pratar ni om? Hugo. Kommer du ihåg Hugo-spelen på TV4? Nej. Men va? Åkte han på stock. Och sen så hoppar man ju, så får man ju trycka på telefonen höger vänster. Jag kommer ihåg spelen, men jag kommer inte ihåg att han sa det. Alltså fatta de ungarna som typ kom långt på det. Det måste ju vara en jäkla delay. Ja, det är det alltså, jag tänker också. Alltså vilken jävla superpower man har då. Men i alla fall, Hugo sa kaviartaxi. Och jag trodde han sa kaviarkaxi. Och det har jag gått runt och trott nu så här sen jag var jätteliten. Men gud, men varför? Hade det betytt någonting på finska eller vadå? Nej, det har bara förmodligen inte. Nej. Okay. Förmodligen inte, men jag tror det. Vajert, en kaviartaxi. Man säger inte kaviartaxi. Ja, för det har ju med fisken att göra i vattnet. Jag vet, nu. Vet jag det. Jimmy. Men jag säger ju fort, alltså i mitt hjärta så är det alltid kaviartaxi. Vart kommer ens Hugo ifrån? Jag har ingen aning om alltså, var Hugo en film från början, var Hugo en serie, vad fan var jag Hugo? Jag älskar att börja avsnitt 200 med från Hugo. Alltså är Hugo svenskt? Det jag undrar också. Nu när du säger det liksom så här, mitt mitt finska påbrå bara kaviarkaxi. Finska fisken. För att hela vårt språk består av nonsens. Men liksom vad är? Jag förelämpar just alla finnar som lyssnar på det här också. Hugo 200 är inte svenskt. Vad är Hugo då? Danskt eller norskt? Skandinaviskt, close enough. Sen bytte de ut emot något annat så här värdelöst spel som heter Loophole på typ 2000-talet. Va? Det kommer inte jag ihåg. De hade ju Rumlar och Rabalder där ett tag också. Ja, just det. Som åkte på flygande mattan. Ja! Och det var ju också någon sån här med mattpiskan. De sa också någonting konstigt sån här som man knappt hörde. Inte kaviarkaxi. Nej. Det är danskt. Det är danskt. Inte konstigt att man knappt hörde vad Hugo sa. En kaviarkaxi. Han pratade roligt på svenska. Ja, men det var danskt in spirit. Ah, fan, kommer du ihåg att det här spelet hette Loophole? Ja. Det såg helt värdelöst ut, ja. Det har du helt rätt i. Det var det någon som försökte ringa in till TV4 och spela Hugo? Nej. Nej. Men jag hade ett par bekanta som var i TV4-studion när de körde... vad hette det? Deras kvart av barnprogram och faderullan. Vad hette det? På fyra? Lattjolajban, ja, just det. Just men det var inte bara en kvart. Ja, men det kanske var typ en kvart på morgonen, men sen var det typ på eftermiddagen också. Ja, precis. Men på morgonen där vid, vad var det, typ 06... Nej, jo, ja, 06.45. Ja, precis. Så hade de sin... Och då körde de... Ibland så körde de även julkalendern också. Nej, TV4 har inget med julkalendern att göra. Nej, men de gjorde det då. TV4 har aldrig kört julkalendern. Var det bara julkalendern som gick på SVT på morgonen och på eftermiddagen? Ja, precis. Julkalendern går alltid på morgonen och på eftermiddagen på SVT. Okej. Då var det jag menade. Ja, för det är SVT som producerar julkalendern. Just det. Det stämmer, ja. Just det. Vilken tvärfail. Ja, av det är, ja, på riktigt. Det är säsongens första tvärfail. Avsnitt 200 säsongen. Vad är en säsong med spelsnack? Är det per 100 avsnitt eller per år? Numera så är det till en per 100 år. Så år? Jag är pigg idag. Nu var det året, eller säsongens andra tvärfail. Fortfarande är säsong 1 av spelsnack. Brukar man ens benämna podcaster med säsonger? Jag tror att Apple podcaster har ju till och med så här...
säsongsfunktion nu. Så att du har inte... Avsnitten behöver inte vara numrerade. Ah. Vänta, jo, vissa så här tematiska podcaster vet jag som typ kanske handlar om ett specifikt brott eller någonting, vet jag, kan vara typ så här säsonger. Att folk vill säga. Hade vi startat en ny podcast idag med typ samma format som vi hade nu, så hade man ju också kunnat gå in i den här populära typ superhjälte grejen att ha, att dela upp det i år. Så då skulle liksom det här år 1, år 2, år 3, år 4. Jag fattar inte. Skulle... Nej, men till exempel, ja, men då kör man liksom ett år liksom typ som en säsong. Då skulle vi typ, istället för att vi håller på liksom wow vart 100 avsnitt, så skulle vi nästan hålla på typ vart 50 avsnitt, och då skulle vi börja egentligen nu, skulle vi börja på år 7. Det låter överhypat. Vi ska börja på år 7. Ja. Herregud, år 7. Det här är välkommen till spelsnack. Så säger vi 7. Ja. Jag ska säga, första säsongen var inte många avsnitt i så fall. Nej, men det är ju så de flesta bra serier börjar med få avsnitt och sen så exploaterar man dem. Ja, och så blir det bara mer och mer. Och så fortsätter det. Det fortsätter all evighet, sen visar sig att allt var en dröm. Alltså, ja, precis. Det är egentligen inte döda. Så nästa steg för oss är ju att köra varje vardag så att vi blir som en såpopera. Hörde ni inte isbjörnen i förra avsnittet? Och nästa steg efter det är att börja köra repriser. Vi har ju börjat med saxofonen redan nu, så att det, vi är liksom på god väg att bli såpopera. Ja, sen blir det repriser, ja. Vi går på hiatus i typ 2 år och kör repriser. Typ som That 70 Show på TV4, de körde upp till samma punkt varenda gång och sen börjar de. Åh gud, jag kommer aldrig glömma det när det liksom... När man hade sett så här samma avsnitt typ 5 gånger och man bara var så här, vet inte riktigt vad de gör just nu. Så här, utfyllnaden är enorm. Ja, men det var ju för att man inte förstod, för att någon ny säsong kanske inte hade kommit än och så började de bara om. Det var ju problemet för That 70 Show. Så vet du, jag vet inte hur många gånger jag sett Dana och Erik göra slut med varandra, och sen för att se nästa dag så är det avsnitt 1 av säsong 1. Och bara, why? Åh, gud. Jag har typ sett avsnittet när de blir ihop med varandra hur många gånger som helst. Jag med. Men det är ju en klassiker när man kollar på kanal 3, har jag vetat mycket på Information. Jaha, här har vi överklasshungern, hör jag. Ja, ja. Somliga hade ju bara gratis kanaler. Ettan, tvåan, finskan och finskan. Jag tror vi körde gratis också, för innan Parabol blev digitalt så kunde man pirata Parabol. Genom att skriva in lite koder typ i boxen så här, någon gång i månaden. LOL! Ja, vi hade ju bara en risig antenn, du vet, som man fick stå och hålla i för att den skulle ge bild. Vi hade däremot inte 4:an, för den funkar inte på parabolen och vi har för dålig mottagning på antennen. Så jag typ växte upp nästan utan 4:an. Fan, du har ju inte missat någonting i alla fall. Jo, nej. TV4 var en asbra kanal där i början av 2000-talet. Jag missade inte Pokémon. What? Varför var 4:an en asbra kanal? 4:an, de köpte in jättemånga så olika och bra tv-serier. Ja, men som Melrose Place menar du? Mm-mm. Ja, Sunset Beach. Man måste ju ha något för alla. Ja, men Nya Tider var slutet av 90-talet. Skilda världar. Ja, det var typ ett tag så hade typ TV4 varje dag, varje vardag klockan 9 så hade de en bra TV-serie. Ja, men du tänker typ Lost. Men bara för att man sätter ett program klockan 9 på en vardag så är det väl inte en bra kanal. Det var varenda vardag hade de en högprofil TV-serie. Precis, vad skönt. En timme var i alla fall bra på 24 timmar. Gud vad skönt. Bra kanal. Nej, men att ha liksom så man sitter hela dagen och kollar på TV. Ja, men vissa gör ju det. Precis. Men har man... Ja, men vilken tv-kanal visar bara bra program dygnet runt? Netflix. Men det är ingen tv-kanal. Nej. Det är en tjänst. Point. Så att ens bara ha så att man kan se varje kväll hade man ett bra program att titta på. Det gjorde att TV4 var bra. Alltså TV4 var riktigt bra. Ett tag. De hade en 24-del av deras programtablå var bra. Nej, och sen hade de alltid Movie Weekend på helgen när de körde liksom långfilmer på varje lördag söndag också. Men samtidigt, 3:an hade ju också film som kunde vara bra. Alltså TV4 hade så himla, eller TV3 hade så himla mycket mer kanal eller reklam än TV4. Ja, det hade de. TV4 var bra. Alltså, både 3:an och 5:an är ju liksom reklam. Ja, men det är TV4 också reklam. Men det är bara det. Ja, men alltså reklam belamrade utan dess like, om man säger. Ja, TV4 har inte lika mycket. Jag upplevde när jag växte upp att TV4 hade mer reklam än 3:an, men okej. Okay. Men du har, ja men
Jag vill dra fram statistik på det här. Du hade ska vi slåss lite eller? Nej, men jag kommer ihåg, det blir lite olika, men jag kommer ihåg att TV4 ett tag så hade de bara reklam en gång i halvtimmen och sen blev det varje kvart. Ja, just det. Jag kommer ihåg när de gjorde den övergången faktiskt. Jag kommer ihåg för att det var bara en reklampaus i Sunset Beach. Och de avsnitten var fan långa alltså. Åh, oh, gud. Avsnitt 200 hörni. Ja, vad ska vi göra? Vad ska vi ta på idag då? Hur känns det? Jag kommer ihåg när vi började med podcasten. Jag och Johan, innan du var med i bilden Robin. Då körde vi bara varannan vecka. Vilket vi också gjorde när du var med Robin. Men ja, jag kommer körde ihåg vi ens varannan vecka? Eller? Tanken var att köra varannan vecka. Var det? Ja, vi lyckades med det typ en eller två gånger. Ja, jag menar det. Ja. Men tanken var att köra varannan vecka. Och jag kommer ihåg att i början tänkte jag, men tänk när vi har 20 avsnitt. Liksom. Det var, alltså då har vi många avsnitt, tänkte jag då. Nu har vi 10 gånger så många sådana avsnitt som jag tyckte var mycket vid den tiden. Ni hade inte ens kommit upp i 20 avsnitt när jag kom med. Nej, gud nej. Du kom med, du var med i avsnitt 7. Ja, precis. Vilket var typ vad ni producerade på ett år. Ja, precis. Man kan säga att det avsnittet av Wii U var ju år 2. Kan man browsa porr? Åh, oh, gud. Jag har fortfarande inte kollat om det gick. Det måste ju gå. Klart det gick. För Johan har testat. Det gick på Wii i alla fall. För Johan har testat. Ja, ja. Gick det på Wii? Hade Wii en browser? Ja. Hade det var som fan. Jo, det hade det. Jag kommer inte ihåg. Läs att Johan har viftat med Wiimoten. Eller? Jo. Han duel wielda. Rumble-funktionen. Det ballar ju. For her and him. Är det det som är true co-op? Jag förstår ju varför Wii-konsolen var så populär. Det gick att browsa porr. Åh, oh, gud. Ja, man köpte in det på äldreboende och sånt där. Det var hemmets egna lilla Pornhub. Wii, the predecessor to Pornhub. Nu vet vi var uttrycket Wii kommer från också. Det är inte Wii som är du och jag. Det är Wii som är Wii! Ja. Eller Robin drog det skämtet som alla drog så, när Wii jag tror blev faktiskt för att besvara frågan, går det browsa porr på Wii U var det, eller? Ja. Ja, jag skulle nog våga säga ja på den frågan. Ja, det tog bara oss till år 5 innan vi kunde besvara den. År 7, förlåt. 193 avsnitt senare så har vi svarat på frågan, går det browsa porr på Wii U? Det här är svaret på frågan, går det browsa porr på Wii U? Det går på Wii. Och förmodligen på Wii också. Men vi vet inte än. Tune bara in till avsnitt 300 så kanske ni får veta. Om Bergsala skickar ett Wii U till mig så kan jag kolla. Går det att brassa porr på Switch? Har Switch en browser? Nej. Nej, du kan bara spela spel på Switch. Värdelöst. Skitkonsol. Det hade kunnat vara en portabel Pornhub. Fixa det för Bergsala. Jag höll på att säga något extremt inappropriate. Och jag antar att jag måste nu eftersom vi alltid tvingar varandra att tågrunka. Gud. Alla har ju en smartphone idag. Behöver ingen fan sant. Switch. Nej, det är sant. Det var därför de tog bort browsern. De förlorade porrbranschen. Som VHS mot beta. Max. Smartphone vann över Nintendo. Det behövs inte någon. Jaha. Just det. Ja. Alla de goda. Har besvarat den frågan. Nästa fråga. Alltså, totalt så har vi ju inte 200 avsnitt egentligen. För vi har även spin-off-serier som Spoilercast och ett även mot världen. Har vi något annat? Nej, plus att det här egentligen tekniskt sett är avsnitt 201. Ja. Eftersom vi har ett avsnitt som faktiskt är satt som noll. Ja, men precis. Totalt antalet saker, eller totalt antalet ska man säga, inlägg i RSS-flödet är 263. Så vi har snart 100 fler avsnitt än vad vi har faktiska avsnitt. Ja. Jag har varit med i nästan alla dem. Spin-off-serier? Ja,
Den enda, ja. Jag tror det enda jag inte varit med i MMO:t världen. Jag tror att jag har varit med i hälften av dem. Du måste ha varit med i mer än hälften. Är det så? Men det är ändå 63 stycken. Alltså, jag missade Game of Thrones, jag missade Life is Strange. Det är ju nästan en Telltale-serie. Lite faktiskt. För vi har inte gjort... Nästan bara. Vi har inte gjort en enda spoilercast i år. Nej, det är fan sant. Är det på grund av Telltale? Ja, nej, det är vi tänkte göra på Walking Dead säsong 3, men vi har alla haft så himla mycket att göra. Och sen säsong 3 var inte jättebra. Så jag tänkte... Men till sista säsongen måste vi göra det. Till sista säsongen? Ja, okej. Walking Dead. Jag trodde du pratade om våra säsonger nu. Nej, ja, precis. Ja, år 10, sista året för PS-snack. Nej, men Walking Dead säsong 4 blir det väl. Blir sista säsongen. Så där måste vi göra en spoilercast. Sen, totalt antalet nedladdningar är 3800. 33 800? Wow, det är massor. Så ingen räknar ut nu vad medelsnittet är på varje avsnitt här. Oj, jag var precis på väg att göra det. Nej, det blir ganska lågt. Vi har 33 000 nedladdningar. Fan vad grymt. Sen senaste tiden så har vi legat cirka 200-300 i veckan. Det är ju också jättebra. Cirka 1 200 per 30 dagar. Någonting sånt där. Och nu när vi börjar på år 7 så kommer det öka ännu mer. Men, år 7, fortsatt 18, året av spelsnack. Nintendo Seal of Approval. Problematiska, det är så svåra siffror. Om vad de exakt betyder. Men tolkningssiffror liksom. Ja. Det enda jag läser in i de siffrorna att vi är bäst. Det är precis som jag vet inte vad så är det bättre än noll. Är det Johan? Det kunde ha varit noll alltså. Vi kunde ha suttit och talat ut för rymden här. Jag gillar att Johan är så här halva glaset fullt person. Ja, men du är ju fan, glaset är tvärtomt oavsett alltså, ifall det är fullt eller inte. Är det inte direkt upp till kanten, då är det fan för jävligt. Alltså, frågar man Evelina så tror jag, hon brukar tycka att jag är så tråkig hela tiden, för att jag brukar vara typ realist typ. Okay, bra exempel just nu, det är snö ute. Det är snart julafton. Mm-hmm. Evelina bara, åh, tänk om snön ligger kvar. Jag bara, nej, den kommer inte göra. Det kommer plusgrader i övermorgon. Realisten Johan liksom har så här weather channel på sin app på telefonen och bara, jag ser. Ja, precis. Johan är den som kollar upp alla önskningar alla andra har och skjuter ner dem. Så det är inte alltid som att jag är det, men... Tänk om tomten kommer i år. Nej, tomten är fake. Jag har spelat in för många avsnitt och spelsnack för att jag ska våga tänka mig att glaset är halvtomt. Vad roligt att du tog den där jämförelsen med tomten, Robin. För jag tänkte exakt på samma sak. Kul för dina barn. Ja, kul för dina barn, säger Johan. Så här, var tomten? Och han finns ju inte. Nej, köp den. Det kommer hända. Julklappar, tror du vi har råd med det eller? Jag ska köpa nytt spel till Switch. Pappa ska leka. Pappa, kan inte vi inte åka pulka imorgon? Men snön är smält. Och köpt. Pappa, vet du vad jag vill ha för leksak? Bara, det finns kottar i skogen. Realist. Börjthala skicka inget Switch till mig, så köp det eget. Pappa, kan man browsa på på Wii? Ja. Det är därför ungjäveln inte har ett Wii. Är det då Johan berättar för faktiskt hans barn kom till? Går och brassa porr på Switch så bara, nu ska pappa Johan berätta om blommor och bin. När blev jag finsk? Ja, men det lät mycket roligare om vi tar ett finlandssvensk dialekt. Jag som har typ världens tråkigaste dialekt någonsin typ. Du kanske konverterar någon dag till finsk, Johan. Så jag var bara liksom ahead. Ja, Jimmy ser in i framtiden. Jag ska bli sandfinländare också. Mm. Men Johan är realist, så han svarar nej. Just det. Omöjligt. Lägg av. Du måste se på tv-spelet här. Man går in på webbläsaren. Klickar www. Punkt. Nå, från jag gillar hur vanligt det är att
lärare på högskolan när de ska säga vilken adress man ska gå in på säger www. Och sen slutar man. Alltså det känner man liksom... När på riktigt? Har man, ja, jag vet det. Ja, men du. De, alltså, att hantera en DVD-film på en dator är ju typ rocket science. Alltså jag måste verkligen kolla upp det. Varför www var en grej? World Wide Web. Jo, men alltså, jag menar, idag så som standard är det bara att du redirectar. Någon skriver www.domänet. Ja. Så du redirectar dem till domänet utan www. Jaha. Klart. Ja. Ja, en sak jag har märkt på Microsoft Edge är att, förutom att Bing suger som sökmotor, så om jag ska liksom, om jag vill komma till Hotmail på Microsoft Edge så trycker man H och då tänker man, ja, men då borde den redirecta mig till Hotmail för det är den jag använder mest. Uh-huh. Men nej, Microsoft Edge är så edgy att den bara, oh, men vet du vilken adress du använder ännu mer än Hotmail? HTTPS. Ja, det gör det. Vad fan? What? Ja, går jag in i Edge, skriver H, då blir det HTTPS. Och sen, oj då, nu kom den här pinsamma. Ja, just det. TV2.se var det faktiskt. Ah, okej. Okay. Den mest visade var ju TV2. Skriver jag H i Humble Bundle så blir det... Nej, H i Humble Bundle. H i Chrome så blir det Humble Bundle. Ja. Ja. Skriver jag H i Chrome så blir Hotmail. Microsoft borde som vanligt få smisk för deras webbläsare. Och för Bing. Men Edge har stöd för... plugins om man laddar ner dem via webb eller vad heter det? Microsoft Store. Det är, ja, lite coolt. Men... Men vi ska inte sitta och prata porr idag. Som alla andra dagar, menar du? www. Ja, men det tror jag inte, det tror jag inte Emma är med för att hon är så snuskig. True that. Hade vi aldrig slutat porr? Nej, då hade vi hade fått sluta avsnitt. Alltså, det här var 199 och en halv. Börjar vi om utan porr? Utan porr. Spelsnack minus porr. Ja, vad ska vi prata om idag, Jimmy? Idag. Just idag. Så har vi just idag. Vilken dag är det idag? Det är onsdag idag. Nej, det är det inte. Det är det. Det beror på vem du frågar. Ja. Tänk om någon lyssnar på en lördag. Mm-hmm. Men idag är det onsdag. Ja, just det. Och om idag onsdag är lilla lördag, är inte torsdag lilla söndag då? Och är det inte onsdag för dig som lyssnar, så vilket fake fan. Så om torsdag är lilla söndag, blir inte fredag lilla måndag då? Alla hatar fredagar. Idag är en dag. Men idag... är det lilla lördag. Insert day here. Insert current day here. Kan vi strypta podcasten? Automatiskt genereras. Fyller ju robotröst. Onsdag. Microsoft Sam. Wednesday. Men vi ska prata om saker idag och ha med folk idag. Ja, precis. Mm. För det, jag har liksom varit så här på typ... stackars alla människor som har gästat i vår podcast, för jag har varit som en blodsugande igel på dem de senaste 2 månaderna. Mm. Var det jobbigt för att du sa något annat? Ja, det kanske hade hjälpt. Vem vet? Du kom bort tillbaka igen. Fan. Ja, Johan, tack för att du räddade mig. Tänk om vi har haft Arvid här nu. Han har disponerat vidare på det. Hur precis, mest. En polkagrissugande blodigel. Vad fan är det här? Ja, Arvid, det är Jimmy idag. Men så jag samlar lite människor som har gästat vår ärofyllda podcast. Woo! Som nu är inne på sitt 7:e år. Woo! Ni börjar bli gamla allihopa. Jag vet inte om det är verkligen år 7, för att jag vet inte om min matte fungerar ordentligt, men jag tror att det är år 7. Ja, jag känner att vi behöver för gamla, så tog bort våra åldrar från omsidan på spelsnack.com. Det tycker jag låter bra det, för jag glömmer bort att vi är gamla. Min egen ålder. Jag vet inte ens när jag fyller år längre. Va? På riktigt? 30 maj, BDV. Ja. Jag vet visst. Jag har stor koll på min födelsedag. Ja. Om ingen firar, bara jag. Den utnyttjas till max. Jag firar visst din födelsedag. Käft på dig. Folk har fått göra saker. Så att temat för vårt avsnitt idag är att vi ska prata gamla spelminnen. Mm. Och då tänkte jag att det är jättetråkigt att höra våra gamla spelminnen som ni säkert har hört typ 100 gånger. Eller typ, vi pratar om våra spelminnen hela tiden. För vi skapar nya minnen jämt och ständigt. Som vi pratar om här i podcasten. Som när jag typ dödade en hel Sims-familj.
Så att jag har samlat människor och pratat om sina spelminnen. Så vi fick ihop några stycken. Vi fick ihop några stycken. Mm. Mm. Det här är typ ett best of. Liksom alla som är med idag här, de är liksom våra älsklingar. De har liksom så här... De känner in alla perks till nästa år. Precis. Så nästa gång blir jag inte en blodsugande igel. Jag blir någonting annat. Ooh. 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 Va? Ja, Johan, vad blir vadå? Man? Vad en polkagrissugande blodig igel. Återuppstår som Jesus. Alltså, jag hade varit jävligt bra som Jesus. By the way. Fast nej. Nej. Jo då. Du hade gått över gränsen hela tiden. Ja, det hade du. Jajamensan. Jag hade inte bara gjort vatten till vin. Jag hade ju liksom alkoholfistat hela befolkningen och så hade alla dött. Och så hade bara yes. Tänk om Jesus var en... Jag hade ju inte varit nöjd med myrra och rökelse och vad fan annat nu man fick av den hela trevisemännen. Koskenkorva. Det enda man kan säga är liksom positivt med det var att det var hårda paket. True that. Folk har inte märkt på vattnet att det var sprit, för att det hade varit lika genomsnittligt som vatten. Men starkt. Men i alla fall, vi ska prata om spelminnen idag. Ja, på tal om Jesus. Precis. På tal om Jesus så ska han komma och knacka dörr och säga att han har någonting att säga om Bibeln till er. Nej, om spel. Spel? Ja. Men Bibeln nämner spel. Gamla spel. Du ska spela mina. Med din nästa granne. Det var det ju Moses knackade in som elfte regel. Den som vi alla glömde bort. De 10 spelbudorden, alltså det måste vara en väldigt vanlig artikel från så här B-sidor. Gud, då tänker jag bara på Nintendo-forumet och... Just det. Atian, nej? Jo. De 10 Nintendos buden eller något sånt där. Ja, typ du ska älska Nintendo över allt annat. Ja, det var helt... Aha, vilket original. Alltså det var många original på Nintendo-forumet. Ja, nu var det helt tyst. Johan vet av dem. True fucking true that. Jag var inloggad en gång, tror jag. Han delade ju med sig av sina Wii-stunder. Jag skrev inte om någonting sånt där. I tråden nattöppet. Nattöppet. Men Johan. Nattöppet. Hur då? Vilket jävla jobb de gjorde med nattöppet egentligen. Det var så en tråd, det var som en chatttråd som bara var öppen mellan 22.00 just och just det, de låste upp den. Och sen låste sen typ när den första moderaten loggade in på morgonen för att man inte fick spamma. Det var helt sjukt liksom att man hade begränsningar på hur mycket folk fick skriva. Vilket lyxproblem det hade varit idag. Eller hur? Men vi ska prata om spelminnen. Spelminnen. Så vi samlade massa människor från som har varit med som gäster under åren. Ända från år 1 till år 7. Och vi tänkte faktiskt köra igång på en gång och börja med ett spelminne från herr Linus Lekander. Linus! Jag ska berätta om Åsa. Det var vad jag kallade min morfar när jag ännu inte kunde tala rent. Åsa hade polio. En förlamande sjukdom som vi idag vaccineras mot. Men som fram till mitten av 1900-talet slog hårt mot tusentals barn i Sverige. Som det så gärna blir rådde det tidigt stor förvirring över orsaken till sjukdomens spridning. Mormor har till exempel berättat hur hon skrämdes från att äta omogen frukt. Och hur hon av precis den anledningen låg med våndor en hel natt över att ha pallat frukt från ett grannträd. Hon bad till Gud om att få slippa bli sjuk. Jag kan känna det så tydligt när jag tänker på detta. Skräcken och samvetet. Till skillnad från morfar klarade hon sig undan polion. Frukten hade aldrig något med saken att göra. Men Gud är det svårare att veta. Morfar var den som ibland spelade. Och jag tror inte att det bara var på grund av hans goda vilja. Mormor har alltid haft en annan inställning till spelen. Du och dina band, har hon brukat säga. Liksom kör vänligt avfärdande och därför accepterande. Båda deras förhållningssätt har varit viktiga för den jag har blivit. Det finns ingen som har hindrat mig från att sitta inne och rita, skriva och kontrollera andra världar.
Super Mario Bros, det första till NES, var i princip det enda som morfar kunde spela. Super Mario Bros är enkelt. Ett styrkors och två knappar. En bild som har etsat sig fast i minnet är hur han själv hoppade med hela kroppen för varje hopp som han gjorde med Mario på skärmen. Hans fokuserade blick. Den där hopprörelsen är det många som kan känna igen sig i. Många av oss som spelar har själva gjort den. Men jag tror att det i morfars fall inte bara handlade om inlevelse, utan om en direkt fysisk ansträngning. Jag minns att jag provade att introducera honom för några andra av mina spel, men det var bara Mario som lockade. Pokémon var för avancerat för att bara hoppa in i, när jag några år senare hade skaffat en Gameboy. Visst kunde jag överraska honom om att det fanns ett Mario även till den. Men trots sina likheter med NES-spelet var Super Mario Land svårspelat på den lilla gröngula skärmen. När Nintendo GameCube kom hade morfar sedan länge erkänt sig förbisprungen. Handkontrollens knappar hade bara blivit fler och fler. Det hjälpte inte att det Mario-spel som faktiskt fanns till konsolen utspelade sig i tre dimensioner. Jag sörjde att jag hade tappat honom. Även om våra spelsessioner hade varit förhållandevis få genom åren är det alltid glädjande när någon bryr sig. Om det så bara är genom att skjutsa en till leksaksbutiken för att låta en titta på sina band. Till slut trodde jag mig däremot ha hittat en öppning. I partyspelet Super Smash Bros, där Nintendo-karaktärer slåss mot varandra, finns det ett enspelarläge som kallas Adventure Mode. Där i gömmer sig en klassisk, tvådimensionell Mario-bana med modern grafik. Innan jag visade för morfar behövde jag tänka ut vissa anpassningar. Det är trots allt så att Super Smash Bros kontrolleras lite annorlunda än det 15 år äldre Super Mario Bros. Tanken var att begränsa det till så få knappar som möjligt och undgå att berätta för honom om alla andra rörelser som var möjliga att göra. Trots att morfar till slut fick en handkontroll med skrämmande många knappar i sin hand försäkrade jag alltså att det skulle vara möjligt att spela bara med styrspaken för att röra sig i sidled, X-knappen för att hoppa och B för att kasta eldbollar. Men inte om man rörde sig i någon riktning samtidigt. Jag fick förstås fortsätta modifiera och ingripa under spelandet på det här sättet för att bevara illusionen någorlunda intakt. Men nu spelade vi tillsammans igen. Närmare bestämt spelade vi New Super Mario Bros. 4 år innan den serien hade uppfunnits. Även om det bara handlade om minuter är det ett fint spelminne. Vi har ju faktiskt spelminnen också. Även om fast vi sa att vi ska fokusera på andra folk. Så Robin, det har hänt saker när Robin spelat spel. Det gör det. Och jag har glömt bort allt. Så. Det är mitt minne. Nej, jag skojar bara. Nej, det har hänt alls. jag trodde du var seriös där. Jag har glömt bort vad jag ska säga. Vad har vi nästa gäst här då? Och Robin kommer vi aldrig höra mer av igen. Vadå? Vem är Robin? Ja, nej, men jag har ett spelminne. Mass Effect-roboten. Nej, men jag har ett spelminne. Det är... Jag har suttit och valt. Det är svårt att inte välja mellan olika spelminnen. Det är svårt att inte tänka på en massa olika minnen och undra över varför man ska välja just ett. Men det finns ett som står ut
bland mängden. Och det är ett ganska... Det är inget konstigt minne, men det är märkligt att det var det som fick fästa sig på något sätt. Jämt emot många andra. Jag tänkte på det här att liksom så här, jag har inte valt första gången jag spelade Zelda. Jag har inte valt första gången jag fick mitt Nintendo 64. Jag har inte valt när jag packade upp mitt första SNES och spelade det. Är det här ett minne du har reflekterat över? Jag har reflekterat. Det här är min reflektion över det. Ja, men jag menar, har du reflekterat det här minnet innan? Ja, det har jag. Det här minnet har liksom funnits med mig ända sedan det skapades på ett väldigt starkt sätt. Och lustigt nog så blir det Halo Wars för mig. Som det här spelminnet ligger i. Jag vet inte varför. Jag tror att allting handlar om tillfälligheter i det här specifika minnet. Och varför det sitter så starkt i mig. För att det skulle lika gärna kunna varit någonting annat eller någonting annat. Men det är så otroligt svårt att beskriva magnituden av hur tungt det här minnet väger. Och en faktor i det här är att jag hade med mig Jimmy, med en av mina bättre vänner. Notera att jag inte sa bästa vän, Jimmy. Konkurrens. Nej, men och det hade det varit Johan så hade jag vetat vem som Johans bästa vän är, och det är Wheat. Nej, Wiimote. Så Jimmy. Oh, I'm so sorry. Så Jimmy, du får jättegärna vara med och för jag har en tendens att glömma saker. Så du får jättegärna vara med och korrigera eller berätta mer om du minns mer än vad jag gör. Men mitt minne börjar i Halo Wars. Det här är ett spel som Jimmy i praktiken tvingar mig att köpa. För att Jimmy själv och ingen annan spelar det här. Ingen spelar Halo Wars på konsol. Absolut ingen alls. Vilket gör det här köpte minnet... Köpte inte jag Halo Wars till dig till och med? Nej, jag köpte det själv. Var inte det ett sånt spel som så avspilligt på Elgiganten? Ja, det kostar typ 50 spänn. Elgiganten. Elgurgel. Ja, men det kostar typ 50 spänn eller någonting sånt där. Jag kommer inte ens ihåg varför vi satt oss ner och spelade, men vi var way too late in the game. Du spelade. Jag du spelade spelat det. Ja, gud, jag spelar nu mycket. Jag spelar ganska mycket online och klarar kampanjen på Legendary och sådana grejer. Så jag har spelat så mycket. Okej, okay, så jag var way too late in the game, så att säga. En kille det kostade 50 kronor. Anton Erlandsson. Jaså? Han fan är det? Han var medlem på Nintendo-forumet. Han jobbar som kock. Vi är Facebook-pals. Vi är nära. Jag är i alla fall way too late in the game. Det finns i stort sett ingen som Jim och jag möter som inte redan är högsta level. Och högsta level i det här spelet är 50. Och då är man general. Så level 50 generaler var det som vi kände dem som. Vi åker på storstryk i stort sett konstant. Jag minns knappt att vi vinner några matcher överhuvudtaget. Och det är inte för att vi var särskilt dåliga, utan det är mer för att vi hade liksom inte effektiviserat vårt spelande till den punkten som de andra hade gjort. Rent resurskrävande, eller liksom resursinsamlande, rent kartkunskap och så vidare och så vidare. Och nu är inte Halo Wars världens mest kartkunskapsspel. De ser rätt lika ut. Men ändå, vi låg efter och vi låg alltid efter för att vi hade inte den erfarenheten. För jag kommer inte ihåg hur många timmar man var tvungen att pressa ner i spelet heller för att bli level 50 general, men vi vart aldrig level 50 general. Nej, heller. För problemet var ju det också att om du var borta från spelet en längre stund så gick leveln ner, så du behövde spela kontinuerligt hela tiden för att hålla upp din rank. Så att när vi började spela igen så var jag längst ner för att jag inte hade spelat. Och det säger ju en del om dem som var level 50 generaler också. Men det krävdes en Nej, men jag tror att kom du till level 50 sen så fick du vara där. Okej. Men det krävdes en absurd mängd XP att bli. Alltså det var liksom, det finns liksom boostingmetoder på nätet som visar liksom att just det, med profit och grejer. Och det tar typ så 12 timmar per person att göra det. Ja. I alla fall så vi hade spelat några kvällar. Jag vet inte hur många kvällar vi hade spelat, men du känner till det här minnet, eller hur Jimmy? Jag tror det.
Ja. Vi hade i alla fall spelat några kvällar. Jag kommer inte ihåg exakt hur många, men vi hade blivit lite bättre och så vidare och så vidare. Vi hade haft några av de här matcherna där vi hade nästan vunnit. Vi har varit med om typ alla möjliga taktiker kastade på oss. Vi har förlorat. Men den här matchen så möter vi två level 50 generaler. En är Arbiter, en är Cutter, vill jag minnas. Av de olika commanders man kan vara i spelet. Och Jimmy och jag spelar alltid Sergeant Forge. Jimmy spelar Forge, jag spelar alltid Anders. Jag satsar mer på research, Jimmy satsar mer på liksom Power of the Grizzly. Och den här matchen verkar inte vara någon annorlunda match överlag, förutom att vi inte blir rushade på en gång. Vi får inte Arbiter Hero som kommer över till oss på en gång och börjar slå på grejerna, utan verkar börja rätt fair. Vi ansamlar oss båda två, eller alla fyra så att säga, ansamlar sig lika mycket resurser på kartan innan det ens börjar någon ordentlig fight. Det är lite småskirmishes sådär för att scouta ut varandra. Vi märker ju att de här ligger lite steget före oss och vi tänker att det här blir väl vilken annan match som helst. Vid det här tillfället, så eftersom jag researchade snabbt och sådär, så hade jag full researchade kobror. Cobras, och jag hade full researchade Hornets, så att jag hade Hawks. Och jag håller min kant, Jimmy håller sin kant, vi funderar på vad vi ska göra härnäst innan det bara säger och det kommer hur mycket fiender som helst på min karta. Och först så kanske jag tänker så här, men det är bara lite grann, det är bara en liten våg innan jag inser att shit i helvete, de har skickat allt på mig. Allt, rubb och stubb, båda två kommer på mig. Och naturligt så säger jag, Jimmy, jag behöver hjälp. De kommer båda mot mig. Jimmy sitter tyst i 5 sekunder innan han lite tyst sådär utbryter: Robin, håll ut. Och det är det enda Jimmy säger till mig under den här matchen. Jag har 100 enheter som marscherar mot mig. Och jag sitter där på min lilla 50-enhetsstyrka som består av Cobras och Hawks. Och de kommer bara och ska platta ner mig. Och jag har den här paniken i mig. Men samtidigt så slår det till någonting i huvudet. Och det är det här som gör det så speciellt, det här minnet. Det är liksom någonting bara plingar till i huvudet. Och mitt svar till Jimmy blir okej. Okay. Och jag svarar okej. Okay. Och jag vet inte varför jag svarar okej. Okay. För egentligen vill jag bara lägga mig ner och gråta på marken. För de kommer med allt de har. Så den paniken jag har i kroppen, alltså den vanliga reaktionen från mig hade egentligen varit: Jimmy, du fattar inte, de kommer allihopa till mig, du måste komma hit och hjälpa mig. Men det vart inte mitt svar, för när Jimmy sitter tyst och sen så säger han, utan att berätta om någon plan, ingenting, så säger han bara: Robin, håll ut. Då fattar jag någonstans att Jimmy gör någonting just nu för att vinna den här matchen, och han behöver mig för att vinna den här matchen. Han behöver mig, att jag håller min kant för att vinna den här matchen. Jag har ingen aning om vad Jimmy gör, men jag antar att Jimmy har marscherat till deras baser och insett att det är tomt där och börjar hamra på dem. Och sen så helt enkelt har Jimmy fattat hur den stora planen ligger till när Jimmy har börjat attackera deras baser. De börjar gå på mig och sen så... Men där är jag med mina Cobras, med mina Hawks, och jag är redo för att bara platt dö så fort som möjligt. Men jag dör inte. Jag dör inte vid första vågen av fiender. Tvärtom så slår jag ut varenda enhet de har. De kommer in med nytt och jag slår ut det också. Under tiden så har jag min bas i bak som håller på research alltihopa, för att jag fattar att de här kommer byta taktik konstant för att ta ut mig. Så att jag är i steget före. Jag försöker skicka ut Wolverines, jag försöker skicka ut infantries, jag försöker göra allt för att kontra det som de tänker kontra mig med, så att jag alltid ligger ett steget före. Ibland så gör jag det, ibland så gör jag det inte. Men jag håller min bas mot båda två som hela tiden kommer emot mig. Och jag håller dem säkert i mellan 4 och 5 vågor. När Jimmy når deras... ska vi se här, deras ena innersta bas, så vill jag minnas att de resignar. Visst var det så, Jimmy? Jag kommer inte ihåg om de resignade. Vi fick aldrig krossa dem helt, har jag för mig. Utan jag har faktiskt ingen minne av det.
Men det sjuka i det här minnet är liksom den här omslagningen i mig, att jag liksom panikartat men ändå fullt bestämt bestämmer mig för att Jimmy behöver mig, jag tänker inte svika honom och jag håller fan ut. Jag förlorar inte min bas, jag förlorar inte mot dem, utan jag lyckas ta båda två och det är vår första vinst mot två stycken level 50-generaler. Och hur episkt det här var kommer jag aldrig kunna beskriva ordentligt med ord. Ja, jag minns också det. Mm. Så jag gillar att spela rävspel. Ja. Jag tycker väldigt mycket om att överlista motståndet. Därför kan jag ofta bli irriterad när folk inte gör som jag tror att de ska göra, för att de egentligen tog det dummare beslutet. Vilket gör att du förlorar ändå. Precis, vilket gör att jag förlorar ändå, för att jag tänkte att de var smartare än så. Det hände inte här. Nej, det här följde om din plan. Precis, för att det är jag, eller jag, både jag och nej. För jag tänkte, när de attackerade, jag såg ju att de kom till dig. Ja. Och banan är upplagd, banan är liksom likadan på båda sidorna, så vi har, det var sin bas på varsin sida om banan. Och den är det i som stort sett kvadratisk. Som en fyrkant, precis. Ja. Och jag ser att det kommer massor med fiender till Robin. Och båda attackerar där. Och jag tänkte att, och min första tanke var okej, okay, jag vet att Robin behöver hjälp. Och går jag dit, då lämnar jag min bas öppen för attack. För jag tänkte att de gör en skenmanöver. Ja. Och sen ser jag att Robin får mer och fler fiender till sig. Och då tänker jag så här, enda chansen att vinna nu är att börja slå ut deras bas. För att jag kommer inte hinna komma fram till Robin tillräckligt mycket om han inte lyckas hålla i sig. Och de kan bara pumpa mer resurser in i sig. Mm, mm. Så jag går och attackerar deras bas. Och när jag kommer till deras första bas, den är tom. Mm. Så jag börjar slå sönder deras bas. Och då tänker jag, nu måste de backa av från Robin. De blir de typ, inte. Nej, de blir ännu mer envetna och bara, nu, för att det finns två vägar de kunde ta. De kunde ha retirerat. Och då kanske de var rädda för att Robin hade liksom pushat på. Eller så tänker de, nej men de slår ut den ena först. För att då måste jag backa av till slut. Eller så förlorar man. Så att jag pushar på. Så jag bara pushar på. Och bas till bas så är det liksom, det blir bara, alltså de har kört alla sina kort på Robins bas. De ska ut Robin. Vilket gör att de har lämnat sig helt öppna. Så jag bara slaktar dem. Det är så sjukt. Det är så sjukt, för att jag fattar inte hur jag kunde hålla. De var så övertygade om att de skulle steamrolla mig. Och jag var lika övertygad också. Men där har du liksom, du har två arméer mot en. Ja. För att jag hade ingenting hos dig. Nej, nej, nej. Det var bara jag. Yes, jag hade ingenting där. Så att jag, för därför jag kunde inte det. Jag hade inte tid att säga hela min plan heller. Och sen ville inte jag att du skulle sitta där och känna dig för säker. Nej, och det var ju det som var grejen. Jag fattade ju på en gång, när du inte berättar någonting, så fattade jag liksom så här, ja, det här är mitt mission. Det här är det jag tänker göra. Det här är det jag ska göra. Och jag antagligen ingenting annat. Så att jag gör det tills jag vet något mer. Ja, men vi vann. Vi vann. Det var vår första vinst mot två generaler. Ja. Det var det. Nej, det var sjukt. Det var sjukt. Ja, det var riktigt. Det var riktigt roligt faktiskt. Ja. Hela den Halo Wars-tiden var helt fantastisk, men just det där minnet, och att det minnet står över allt annat. Det är liksom ett jävla testamente till vad man kan göra, även fast oddsen är så jävla stackade emot den liksom. Mm. Det här är verkligen den typiska, liksom, det är verkligen den typen av så här minne som fastnar ofta, eller så här. Ja. För nu när du berättar det här historien så känner du bara att du så här ruschar liksom, så här, spelar med i mitt huvud de episka saker som inte egentligen var så jätteepiska, men det var jätteepiskt då. Ja, men när man liksom klatschar en vinst på så här ganska okonventionella sätt, där det okonventionella i det var det som ledde till vinsten, så att säga. Vi hade lika gärna kunnat förlora, och det här hade inte jag kommer ihåg överhuvudtaget istället. Jag hade bara minst det som en annan del, eller en annan match utav alla dem som vi förlorade mot level 50-generaler. Men det gjorde vi inte den här gången. Den här gången satte vi dit dem. Nej, men det är rätt så intressant, för att det, om man nu genomgår liksom alla de klipp vi har fått inspelade till oss nu också. Mm. Så man tänker liksom så här att, ja, men vad som egentligen gör spel så speciellt, det är ju det att vi kan göra det tillsammans.
För att alla som har skickat in ett minne hit, inte alla, majoriteten, har minnen som har påverkat dem. Alltså antingen har liksom de har gjort någonting tillsammans med någon, eller att det har lett till nya bekantskaper just via att de har börjat spela och så vidare. Och det vet jag inte liksom på det sättet. Jag tror nästan musik kan man nog kan liksom vara samma. Intresset för musik tror jag har också den gemenskapsdragande liksom kraften. Jag vet inte om det är liksom, alltså alla intressen kan ju ha det, men det är inte riktigt samma sak som med spel, just för att när du spelar, och speciellt idag liksom i dagens liksom spelklimat, så spelar du tillsammans. Jo, men sen också att ett minne kan bli förstärkt just av att man delar det tillsammans med någon annan. Ja. Om jag hade gjort den här matchen själv, visst, jag hade säkert minst den, men jag hade aldrig kunnat berätta den för någon annan och få någon annan att förstå hur starkt det här minnet var. Men med dig så, du var där. Du såg det. Och det på något sätt gör att... Vad var du under Halo Wars-matchen? Eller när du var. Jag kommer inte ihåg vilket årtal det var. Jag kommer ihåg Sebastians kusin. Mm. Det var ju så himla kul. Vi känner inte honom jättebra då. Eller känner honom fortfarande inte jättebra. Men, Jag vet fortfarande inte om han heter Alex eller Rolf. Alex. Ja, okay. Kallas det. Men han satt ofta i party när vi spelade Halo Wars. Mm. Och sen så slutade jag och Robin spela Halo Wars. Och han satt inte ihop att vi var samma personer som de som spelade Halo Wars. För att vi satt en gång och spelade Halo. Och han bara, var tog de där killarna som spelade Halo Wars hela tiden vägen? Och han bara, vi har precis spelat Halo Reach i typ 5 timmar tillsammans. Jag är kvar. Åh gud. Ja. Göteborg, vet du. Ja. Rolf. Jag vet inte varför hon kallar honom för Rolf. Men, ja, men jag vet inte heller det. Nej. Men, vad vet man när folk är små liksom? Det är typ så här, bara, vad ska du döpa dig till? Rolf. Och alla bara, vad roligt. Seppala 13. Men det värsta är att jag har ju Seppala gamertaggen också. Ja. Det skapades en ny gamertag när jag skulle uppgradera till guldkonto av någon annan. Jag tror att samma sak hände när jag gjorde PS4-grejen. Därför jag är någonting annat än smattepojk där. Någon hette ju redan Seppala när jag köpte PS3. Jag var så lycklig. Klädesmärket skaffa en egen PS4-konto. Jag blir ju fortfarande taggad i människor som taggar Seppala klädesaffärens Instagram-konto. För den heter Seppala Official. Jag heter ju bara Seppala på Instagram. Och, de har kontaktat dig och vill köpa ditt nick. Nej, det har de inte gjort. Det är så här grejer som företag börjat göra nu. Nu köper man inte domännamn längre. Man köper nick på Twitter och Instagram. Ja, jag skulle ju aldrig sälja mitt Instagram-konto eller namn liksom. 100 miljoner. Men det är många så här, de taggar liksom så bara bla bla bla, fick köpte så nya fina kläder och så bara ett Seppala och man bara hej, jag är inte i klädesbutik. It's a me, Mario. Ja, men vi har fler spelminnen att dela med oss av och nu kommer vi få höra från Stefan, Isabel och Oliver. Ett av mina favoritspelminnen någonsin, det måste vara från september 2011. På den tiden bodde jag i Borlänge och jag hade fått mitt första jobb. Och ironiskt nog så hade jag även just blivit arbetslös vid den här tiden. Och jag märkte att Gears of War 3 skulle släppas. Jag har alltid gillat Gears of War-spelen, speciellt i co-op, det är hur kul som helst. Men jag ägde ingen Xbox 360. Så det jag gjorde var att jag skulle spela med vår gode vän Oliver och två till. Online co-op. Så det jag gjorde var att jag gick till GameStop i Borlänge på releasedagen och köpte mig en Xbox 360 bundle med Gears of War 3 och gick hem och hookade upp systemet. Vi kunde inte börja spela förrän ganska sent på kvällen, så vi sa bara att vi skulle sitta och spela en stund så länge vi orkade och sen fortsätta dagen efter. Men
Helt plötsligt sitter du där klockan 7 på morgonen och tittar på spelets end credits. Vi hade just klarat av Gears of War 3 i en sittning. En septembernatt. Och just för det här var det helt värt att köpa ett 360. Hej, Isabel Rudén heter jag och jag skriver för Laurin.se. Men nu är jag här i Spelsnack och ska berätta om mina bästa spelminnen. Det kanske inte blir så jättenostalgiskt eller poetiskt, men mina bästa spelminnen är ifrån när jag har streamat med mina vänner från Loading-redaktionen. Det var någon gång förra året som vi började streama och jag tror det var Rocket League som var första spel. Ett spel som inte jag var så jättebra på, men jag hade väldigt roligt med det. Men sedan dess har vi spelat allt ifrån The Division, The Last of Us, Multiplayer, Overwatch och Fortnite. Och, ja, men typ alla spel mellan himmel och jord, känns det som i alla fall. Det roligaste är ju när vi streamar är att det händer alltid något knasigt. Det spårar ut på ett eller annat sätt och det blir alltid kaotiskt. Så det blev väldigt många goda skratt och väldigt många minnesvärda situationer när vi spelar tillsammans. Så kort och gott så är det mina bästa spelminnen. Jag kom på ett väldigt bra citat när jag satt och tänkte på de här minnena då, att de allra bästa spelminnena är de man skapar tillsammans. Och det står jag fast vid. Det blir allra bäst när man spelar tillsammans. Hej, jag heter Oliver Thulin och jag är här för att prata om mitt favoritspelminne. Och jag kan inte tänka mig att jag är den enda i världen som tycker att det är svårt att bara komma på ett favoritspelminne. Det sköljer över mig massor av coola grejer som har hänt. Jag tänker på ursäkta mig. Jag tror jag börjar bli förkyld. Jag tänker på när jag och min kompis Sebastian började lära känna Jimmy och Robin. Började med att jag hoppade in i ett spel i Bad Company 2 med Jimmy och några av hans kompisar. Och sen så ledde det till att vi började spela Left 4 Dead tillsammans. Ett skitbra spel som jag hoppas vi får en trea någon gång, men Valve och treor, ni vet. Det blev många fantastiskt roliga helgkvällar med de två killarna från Göteborg och de två killarna från Fjollträsk-trakten. Jag är väldigt glad över att vi började spela tillsammans, för annars hade jag inte haft två av mina närmsta kompisar idag. Jag tänker på hur roligt det har varit att spela co-op-spel som Halo och Gears of War med olika kompisar genom åren. Däribland Stefan, som ny spelsnacklyssnare känner som en av gästerna som varit med några gånger. Och jag tänker på när Pokémon blev stort över en natt. Det var som att japanerna hade släppt sina Pokémon-bomber över västvärlden och tagit över världen. Helt plötsligt så över en natt så hade alla killar, även flera tjejer i klassen, sina Gameboys och sina Pokémon-spel med sig på skoldagarna. Och på lunchrasterna satt man och bytte med varandra och stred mot varandra, tävlade och delade med sig av tips om Rare Candy, duplication-fusket. Men för att
hålla mig konsekvent. För att jag har sagt att mitt favoritspelminne är när jag spelade Metroid Prime till GameCube första gången. Så för att göra det lätt för mig så säger vi Metroid Prime. Det var det första spelet som jag beställde online och fick hemskickat till brevlådan. Vilket kändes väldigt... Det var väldigt coolt. Det var liksom väldigt bekvämt och jag kände att jag kommer aldrig gå till en spelbutik igen. Men det var även... Alltså, det spelet... Tutorialuppdraget, eller vad man ska kalla det, när man kom till Spaceship eller Space Pirate-frigaten. Det är liksom coolt i sig. Men det är när man landar på planeten där spelet i huvudsak utspelar sig, Talon 4, som jag minns att det här är stort. För jag minns tydligt hur jag tittade upp mot himlen bara för att ta in vyerna. Retro Studios gjorde så mycket med inlevelsekänslan och atmosfären i spelet att det var första gången som jag minns att jag kände mig som att jag är i det här spelet. Jag lever det här spelet just nu. Jag hade liksom teleporterats till en annan värld. Och jag minns att jag tittade upp mot himlen och såg hur regndropparna landade på visiret. Så att det var liksom, alltså, det var hur stort som helst för mig. Då, jag minns att jag tänkte, i det ögonblicket tänkte jag, spel kommer aldrig och behöver aldrig bli snyggare än så här. och det hade jag ju fel givetvis, men just då kändes det som att nu har vi nått liksom toppen av våra, av mediets potential. Det blir inte coolare än så här. Så det kändes, den morgonen där kändes det som, dels då kombinerat med att det var första spelet jag fick hemskickat till min dörr. Det kändes som att få se en liten bit av framtiden i ett spel. Allt förpackat med en fin rosett. Det är en väldigt trevlig spelupplevelse och Metroid Prime är än idag ett av mina absoluta favoritspel. Så att det är förmodligen mitt favoritspel. Ja, och ja, Jimmy, har det hänt saker för också. Vad har du gjort för någonting, Jimmy? Har det hänt saker för mig? Vad är det du kommer ihåg för hemskheter? Hemskheter? Nej, men... Livet. Ja, fy fan. Jo, det var så här att jag fick under en Gameboy. Livet. Nej, jag fick en Gameboy och sen var livet slut. Hej då, nej, pappa. Men hello. Jag tror att det är väldigt passande att prata om ett minne från Mario Kart Rebellers. Som bästa är mitt Mario Kart. Och mitt favoritspel någonsin. Inte det bästa spel som jag gjort, för det är Super Mario Galaxy. Men Double Dash är mitt favoritspel. Va? Det är inte det bästa spelet som någonsin gjorts, men det är mitt favoritspel. Ja. Så att du har ett favoritspel och ett spel som är bäst. Ja, Super Mario Galaxy är det bästa spel som gjort. Visst är det skönt att inte tycka bäst om det spelet man tycker bäst om? Nej, men det är ju skillnad. Man kan ju ha ett favoritspel men sen ändå förstå att det finns andra spel som är bättre. Precis som att jag kan ha en favoritfilm men inte anse att favoritfilmen faktiskt är den bästa filmen som gjorts. Även fast det är min favorit. Va? Exakt. Varför har du den som favorit? Va? Men såklart, jag kan ju ha ett favoritspel men ändå... Ja, men det är ungefär som att säga, jag vet ju att Per Gessle är bäst men jag tycker inte om honom. För att alla andra tycker om honom. Nej, det är inte samma sak. Nähä? Jag tycker ju om både Mario Kart Double Dash och Super Mario Galaxy. Ja, ja. Ja. Och Mario Kart Double Dash. Insinuerar du att jag inte gillar Per Gessle? Mario Kart Double Dash är mitt favoritspel, men jag tycker att Super Mario Galaxy är det bästa spelet som har gjorts. Skriv in till spelsnack.com om du också vill dela dig av vilket favoritspel du har. Kontakt@spelsnack.com. Ja, om du vill skicka mail. Och inte vill surfa in på vår sida och lämna en kommentar i vårt döda kommentarsfält.
Nej, men så jag har ett minne från Mario Kart Double Dash. Det här är ett spel som jag har spelat otroligt mycket. Och jag... Ja, i mitt minne har jag säkert spelat det mer än vad jag egentligen gjort. Men det hör till något annat. För att jag och min syster, vi spelade väldigt mycket tv-spel när vi var små. Alltså, vi spelade väldigt mycket. Alltså, jag har blivit misshandlad av min syster när vi har spelat tv-spel. För att hon är... Jag gillar att vinna och jag tycker om att tävla. Min syster, hon hatar att förlora mer än vad hon gillar att vinna. Så att, ja, ni kan ju tänka er hur det ser ut. När typ vi spelar Pokémon Stadium 2 och vi skulle springa runt med de här pingvinliknande jultomtarna som fanns och lämna paket. Och jag vann över henne och hon typ slog mig med Nintendo 64-dosen i huvudet, slängde ner hela konsolen och gick ut. Men inte det jag ska prata om. Min syster låter som en väldigt underbar person. Men ni låter ju ganska lika om inte annat. så att vi spelade väldigt mycket Mario Kart Double Dash när det kom ut julen. Ja, det kom ut i november 2003 och jag fick det i julklapp. Så, och för att låsa upp alla gubbar och så behövde man liksom vinna. Man behövde få guldtrofé i alla kupper. Men jag och min syster, vi tog inte det smarta valet att vi kanske borde sitta i samma bil och samarbeta för att vinna de här guldkupperna. Nej, det var ju inte lika kul, för att en måste ju köra då ju och båda vill köra, så det går inte. Så vi måste tävla mot varandra samtidigt som vi då ska försöka få de här guldpokalerna till samma sparfil. Och vi hade fått guld på alla kupper utom Flower Cup på liksom 150cc. Sista kuppen att få guld. Och det här är det här. Vi har inte bara kört om den 2 eller 3 gånger. Vi hade hållit på att arbeta med den här kuppen nu i säkert 1-2 veckor. För att AI:n i det spelet är ju lite så här att vi favoriserar vissa karaktärer. Och då finns det Petey Piranha från Super Mario Sunshine. Också känd som växten i våra vokabulär. Så den här växten... Inte nog med att den alltid var så jävla pricksäker på vad än den nu skulle träffa. Den var jävligt snabb också, så att den vann ju hela tiden. Så att den enda vi förlorade mot var den här växten. Men att inte förglömma här också att stort problem var också jag och min syster själva som båda tävlade om att vinna. Så att vi var ett hinder för varandra också. Att vi sköt ju så här röda skal på varandra och, så här, och det jag lovar, det skrek säkert en hel del och liksom vi försökte säkert peka finger varandra. Hade inte du skjutit mig här så hade vi vunnit och hade den här skiten varit över liksom på Sepriansk effektivitet. Precis, men alltså det är så här att alltså det är så här, man har två val, va? Jag kan vinna eller inte vinna, och då är valet ganska enkelt. Och då tänker man inte, då har man inte liksom det här, så här the big picture, utan då är så här, jag ska vinna. Jag bara ser den här scenen av Batman så här, när Joker beskriver att Batman är the unstoppable force meets an immovable object. Men det är typ, alltså Joker är ju växten i den här delen. Och vi hade säkert kört den här kuppen typ för undergången, under kvällen. För att det var den sista liksom kuppen vi hade kvar. För att kunna liksom få alla guldpokaler. Och min syster är så nedbruten. Så att hon brister ut i gråt. Alltså hon seriöst gråter. Liksom i sorg över att vi inte får den här pokalen. Och sätter sig i trappen. Vi bodde i ett stort hus. Och bara så här, Jimmy, det går inte. Vi kommer aldrig vinna. Och så jag fick trösta henne. Och bara, jo, det kommer gå. Vi får försöka en gång till. Så det är det jag mest kommer ihåg från Mario Kart Double Dash. Det är just det att vi hade blivit slagna den här växten så många gånger på just den kuppen. Att min syster började liksom gråta. Och det var inte liksom, det var inte så här mirror mode där det är ännu svårare. Nej, det var fucking 150cc. Också. Så att det var... det var lite tragiskt. Tragikomiskt. Ja, men det... Alltså, ja. Ja, men riktigt så här... Alltså. Jimmy, det går inte! Ja, jag tycker att jag är två ledsna med min troll sitter i trappen. Ja, men liksom verkligen så här, man tänker sig alla hemskhet som händer i världen och så liksom så här, att vi inte vann den där kuppen i Mario Kart, det var liksom det värsta som fanns. Men vi vann den till slut, någon gång. Men det var inte det som var kul. Och bara liksom, vi kommer aldrig vinna.
Så hade ni kunnat gjort det så mycket enklare för er också. Om vi hade samarbetat, ja. Ja, så men jävla tragiskt. Ja, men det var inte roligt. Då är det inte roligast. Det är liksom, man måste... Vi kommer aldrig vinna. Det fanns inget ni som skulle vinna från början. Det roligaste var att säga, jag tror att när vi väl vann så typ ställde vi oss upp och skrek ändå, fast vi satt i olika bilar. För det var liksom så här, we are united against one evil force known as växten. Det var två jävligt speciella mumintroll om inte annat. Ja, men alltså jag älskar Mario Kart. Jag tror du skulle säga jag älskar min syster, men... Nu ska, herregud, juletider och allt, men herregud Robin, ska vi inte vara sådana? Nej, ja, men det var för fan vad. Ja, men jag har många minnen från Mario Kart, vi spelade så himla mycket. På spelträffar också. Ja, under flera år liksom spelade vi Mario Kart. The All Cup Tour, hur mycket som helst. Det var mitt spelminne. Så nu ska vi fortsätta vår resa i andra spelminnen. Vi ska få höra av Amanda och Alvar. Hej Spelsnack. Amanda från loading.se tv-spelspodden och skämshögen här. Det hela började 2012 när jag träffade på en ny bekant som visade sig ha en podcast om videospel. Jag hade inte lyssnat på podcast tidigare och tv-spel hade inte ens en jättesjälvklar plats i mitt liv just då. Det hade egentligen aldrig riktigt haft, så jag har spelat väldigt sporadiskt före det här. Lite Sims, Smash Brothers, en hel del Game Boy förvisso, men jag såg inte på mig själv som en videospelare. Som en person som hade det här som ett av sina absoluta yttersta intressen. Efter några lyssningar... Några avsnitt in visade det sig att de skulle spela in ett avsnitt om Batman Arkham Asylum. Läderlappen har alltid legat mig varmt om hjärtat som karaktär och jag blev självklart oerhört intresserad. Kollade upp på det fantastiska internet vad man kunde få tag i ett sånt här spel och det visade sig att det fanns till PC. Jag hade bara en liten tafflig laptop vid det här laget, samma som jag har nu. Så jag har väl inte kommit så jättelångt på vägen på datorfronten, men jag införskaffade det. Installerade det. Startade det och var precis totalt fast. Det här spelet fångade mig på ett sätt som jag inte hade kunnat föreställa mig att det skulle göra. Det ryckte och drog i mig hela tiden och jag ville spela och insupa varenda ögonblick av det här spelet jämt. Jag hade med det på pendeltåget, jag hade med det överallt jag än tog mig. Och vid det här laget så var jag dessutom egen företagare, så jag satt kvar på kontoret en kväll. Det var en sån här nästan lite ödesmättad skymning. Så det här flammande ljuset silade sig in genom persiennerna. Det var verkligen en ordentlig gåshudkänsla och vid detta läget stötte jag på Scarecrow för första gången. Jag minns att jag var så otroligt rädd, för jag är verkligen en fegis av rang. Och vid det här laget så förstod jag precis då vad videospel kan göra med en, hur mycket känslor det kan väcka, oavsett om det liksom är glädje, om det är skräck, och man känner det här beroendet av att ta till sig varenda intryck. Och jag ville verkligen samla allt i det här spelet. Jag vet inte hur många timmar jag la på det. Och vid det här laget var jag inte så jättevan spelare heller, så det tog sin lilla tid, men jag uppskattade verkligen slagsmålsystemet och alla kombinationer, och man kände nästan att striderna flöt som en dans fram och tillbaka, och det var en så häftig känsla, en sån förlösande känsla när allting bara klaffade. Karaktärerna tycker jag är fullkomligt underbara. Jag tycker att Batman Arkham Asylum är en av de absolut bästa porträtteringarna av just Batman. Och alla dess karaktärer runt, givetvis. Vi har ju bland annat Jokern som då spelas av Mark Hamill. Ej att förglömmas. Fantastiskt röstskådespeleri där. Som verkligen etsar sig fast på ens hjärna. Och det är svårförglömligt. Efter det här så gick jag givetvis direkt på dagen vidare till Batman Arkham City. Så
som visade sig då hade släppts. Jag var ju verkligen så här uppe i varv och ville ha mer. Jag ville ha fler upplevelser och jag var helt ybertaggad på att fortsätta spela. Och i och med Batman Arkham Asylum så visade det sig då att jag var helt fast i spelvärlden. Och spelvärlden har inte riktigt släppt tag om mig sedan dess. Och det här är ju ändå en, ja, 5 år sedan ungefär snart. Och efter den här perioden så blev jag mer intresserad, jag började lyssna på mer podcasts och allt eftersom så startade jag en liten blogg som genererade i att jag helt plötsligt fick skriva för IGN Sverige, som sedan då blev ett överhopp till loading.se. Så efter en period så har jag alltså börjat skriva om spel, jag pratar om spel, arrangerar välgörenhetsarrangemang som är knutna till spel. Spel är en otroligt central del av mitt liv idag. Och även om Batman Arkham Asylum kanske inte är det absolut bästa spelminnet per definition. Det finns säkert massa minnen som man känner otroligt starkt för. Så det kanske är svårt att välja ett. Men det är ett spelminne som har varit väldigt viktigt för mig. För utan Batman Arkham Asylum så hade jag inte kommit dit jag är idag. Jag hade inte haft ett sånt stort intresse och så många vänner som jag delar intresset med. Och den gemenskapen och den här tryggheten i spel, den betyder otroligt mycket för mig. Så jag har det spelet allt att tacka. Tack för mig, kära ni. Jag är Anna Johansson, jag är 19 år och är spelskribent för hemsidan loading.se, bland annat. Först och främst vill jag såklart önska Spelsnack ett stort grattis till 200 avsnitt. Det är stort, bra jobbat. Mitt största spelupplevelse kom nog när jag var 16 och spelade klart första säsongen av Telltales The Walking Dead. Innan det här så hade jag spelat en hel del, men på ett helt annat sätt. Jag hade varit medveten om att spel kunde berätta en historia. Jag hade intresserat mig för spel som berättar en historia. Men jag hade aldrig någonsin anat att ett spel kunde berätta en historia på ett sånt sätt. Det var helt nytt för mig. Nu vill inte jag avslöja för mycket. Men eftersom alla som inte har spelat Telltales The Walking Dead bör göra det. Jag tycker fortfarande att det är ett fantastiskt spel, så här 3 år senare. Men jag hade aldrig upplevt att ett spel kunde göra det som det här gjorde. Och det kunde få mig så involverad i de här karaktärerna, så intresserad av den här världen, så faktiskt berörd och rörd. Det hade aldrig hänt förut. Jag hade aldrig upplevt det. Och kanske till viss del, eftersom det här var min första interaktion med ett spel som gjorde det här, kan jag nog påstå att jag inte kommer göra det igen. För den upplevelsen var ny för mig och just därför träffade den så hårt. Alla ni som har spelat The Walking Deads första säsong vet hur den slutar. Och jag tror att det var där och då som det just slog mig att vad spel kunde vara om man valde att fokusera på just det. Där slog det mig att spel behöver inte bara vara tävling, det behöver inte bara vara en utmaning. Det kan vara en emotionell investering också. Det kan komma av att jag som spelare faktiskt vill känna de här karaktärerna. Att jag vill investera mig i deras liv, i deras värld. Jag tror det var därför som The Walking Dead träffade mig så stort. För att jag hade aldrig upplevt något liknande innan. Inget annat spel hade berört mig på samma sätt. Inget annat spel hade visat mig vad spel kunde vara om de var så här. Och just därför tror jag att den upplevelsen var så viktig för mig. För den förändrade i grund och botten min syn på spel. Och vilken sorts spel jag ville spela. Så ja, det tror jag. Ska jag sitta ner och välja min absolut viktigaste spelupplevelse och största, så blir det ändå Telltales Walking Dead första säsongen. Tack så mycket Spelsnack för att jag har fått vara med. Jag önskar fortsätt lycka till i framtiden.
nu kör vi. Håll käften. Ja, medan de sitter och skrattar. Vi skrattar inte åt Alvar. Så är det väl min tur att berätta om mitt minne. Hej Johan, berätta. Jag minns inget. Nej, men ja. Mm. En gång jag satt på mitt Wii och browsade på. Så ja, under tiden jag gick på gymnasiet så dök ett spel upp så här svagt på internet och det spreds lite här och där som hette Minecraft. Minecraften. Mm. Frågan om jag hade blivit 18 precis, eller hur, jag vet inte hur jag betalade för spelet. Jag kan ha blivit 18. För att, kan vara så att jag inte alls betalade då. Det slutade med att, för att det fanns ju ett gratis variant där, det som är typ creative idag typ, fanns ju fritt för alla som man kunde gå in och spela via webbläsaren. Jag hade en kompis i gymnasiet som byggde kyrkor. Ja. Där. Och om man började redan där när man spelade gratisversionen av Minecraft, hur så här. För man var van att spel var på ett specifikt sätt och att saker var väldigt statiska. Att ingenting, alltså saker gick inte sönder, utan man spelade Half-Life eller någonting sådär, att alla kartor var som de var. Men den första gången när man spelade Minecraft så man kunde gräva överallt. Det var, för mig var det typ en surrealistisk upplevelse med att det är en plan yta här, men jag kan gräva under den plan ytan och gå där istället. Och sen slutade att man fick köpa Minecraft och det kostade typ ingenting då. Det var typ 100 spänn eller sådär. Om ens det. Jag tror, men när det var nytt så tror jag. Alltså när man kunde liksom börja. Att först hade man så att man kunde typ skänka pengar. Och sen när man kunde typ köpa det så tror jag det bara kostade 100 spänn. Och sen så ju större det blev, ju dyrare blev det sen. Ja. Nej, så det slutade då med att, för som du nämnde, så att har ju alla våra minnen involverat, eller det andra personer har varit inblandade i det här liksom. Det är mycket liksom att andra. Så jag var hemma hos min bästa kompis i gymnasiet, Anders, som har varit med i ett tidigt spelsnack avsnitt. Billy. Ja, men titta, här kommer en till. Rolf, Alex, Anders, Billy, ja. Men var det inte, ja, han som var det inte han som hette Billy på NF? Ja. Mm. Sure. Precis. För det är så, för jag var helt säker på att han hette Billy. Och så, ja, nu var jag avsnitt så bara, ja, men jag bara, Billy va? Så bara, jag heter Anders. Man bara, pinsamt! Nej, ja. Och vi satt typ så här hela natten och spelade Minecraft och byggde saker och hade oss. Och man var liksom i ett trans när man spelade Minecraft. Den första liksom gången man verkligen satt mycket. Mm-hmm. För man kan liksom, det hade börjat att finnas en wikisida med olika recept och sånt. Men allt var inte där. Så att det var liksom, man la ju bara in saker i det här gridet och gissade fram saker. För att bygga, liksom, men jag lägger en sak här, och nu kan jag bygga den här saken plötsligt. Och inte för det fanns jättemycket saker att bygga, men det fanns lite få liksom små saker och så. Och dagen efter så såg man typ fyrkantiga block överallt. Så här rockband-modellen nästan. Ja, men ja, ju precis. Man liksom har fastnat på ögonen på någonting. Och så efteråt så bara för jag tror vi körde nästan hela natten. Och sen ska vi skolan dagen efter. Och vet, jag har någonstans har jag lite så här skärmbilder från första gången jag spelade gratis varianten, typ så här liksom så här, mitt första hus. Och de här världarna liksom på gratisvarianten var ju totalt kaos, för att alla gjorde ju vad som helst. Det var ju så här det var så här vägar långt upp i luften, det var hela marken var totalt sönder. Det var ju typ att om man la in en, det fanns svampblock, gula svampblock. Och när man la dem i någonting så försvann allt vatten där. Ja, just det. De finns ju kvar än idag. Gör de det? Det kanske gör. De var borta i tag i alla fall. Så då så satte man dem och då försvann vattnet jättekonstigt överallt. Och det var totalt kaos där. Ja, Minecraft var en fascinerande upplevelse. Man var verkligen van att spel
och liksom spelvärldarna var liksom statiska, med undantaget kanske typ Bad Company eller någonting, med Batfield där man kunde skjuta sönder lite väggar. Det finns kanske något annat spel där man kunde skjuta sönder lite saker och så, men du kunde ju bara, du kunde gräva rakt ner bara, så här, liksom hur du ville. Du kunde hitta grottor och det liksom, och grafiken brydde sig inte om liksom, så här, att det var fyrkant och det var springer off, man kan gräva. Det var otroligt fascinerande. Och då fanns inte ens multiplayer. Vi satt ju och turades om. Till och med så pass? Ja. Det, ja. Det fanns ingen multiplayer. Fan vad tidig du var med Minecraft. Ja, det fanns ju först var du... Det fanns en indev-version som man betalade för. Mm. Sen fanns det infdev som var att kartan blev oändlig. Som den är idag. Och sen så blev det någon variant till, tror jag. Så... Jag köpte ju den första liksom så här, tidigaste alfa-versionerna som man betalade för. Det var, ja, sen så återupptäckte jag den här. Nu spelar jag inte mycket mer på 360, men jag spelade ganska några, ett tag gjorde jag spela mer på 360 i alla fall. Du var väl med i vår by som vi hade? Ja, i början vet jag, i alla fall. Och då liksom återupptäckte man sån spelet. Och då var det achievement skulle man fixa det också. Man skulle ju hoppa med en gris över en kant. Grejer. Ja. Minecraft, jag minns också första gången som helt sjuk. Och det var när du och jag spelade på Xbox 360. Eller när vi spelade på Xbox 360. Alltså det... alltså, exakt samma minne på det sättet att det här är fan helt fantastiskt. Alltså. Alltså det är... Jag kan inte se att det kommer komma något spel som kommer ha samma känsla som Minecraft. Nej, men det är det som, precis som du sa, liksom, att man kommer aldrig få känna känslan igen av att spela Minecraft för första gången. Och det är fascinerande. Vi var typ 8 pers i vår första by där. Och liksom man var iväg och gjorde någonting och man kommer tillbaka och någon har byggt någonting. Alltså det var så himla... Alltså, det är så fantastiskt. Mm, mm. Vi fick aldrig återuppleva det igen riktigt, för att vi var ju ofta... Sen var det ju ofta bara jag och Robin som spelade. Ja. Men just när vi var så många. Och det var lite synd att de inte hade fixat system för att man kunde ha uppe på 360, att värdena kunde ligga typ i molnet eller någonting, att alla kunde spela. För att det krävdes att jag var inloggad hela tiden. Mm. Just det. Så det var lite synd. Men alltså det var en helt otrolig känsla. Liksom att, bara liksom att, och då var inte ens kartan speciellt stor, men den kändes gigantisk i början. Mm. Att man bara gick liksom runt och liksom bara, gött, här, vad kan det finnas här? Sen jag tycker ju ofta att spelen är så roligast när man lär sig dem. Alltså man har kommit förbi det första stadiet där man inte vet någonting, tills man liksom fortfarande känner att man lär sig innan det blir automatiserat. Och den totala paniken när man spelar senare versionen av Minecraft, och man kanske inte var så kunnig ändå, och man var tvungen att överleva liksom första natten. Det var ju sådana klipp som fick folk på YouTube att bli YouTube-kändisar. De här liksom klippen när folk spelar in liksom deras första natt i Minecraft, och den totala paniken liksom när man får bygga en liten så här jordstuga bara för att slippa alla monster. Jag visste att man kunde bygga i spelet. Det var det som gjorde att jag ville spela det, för att jag ville bygga. Så att jag hade ju ingen aning om hur survival-läget fungerar, så jag var så här att jag vill hitta ett fint ställe att bygga mitt hus på. Så jag hittar en sjö. Och sen blir det natt. Och jag blir jagad av typ 2 spindlar. Och jag är livrädd för spindlar. Och det spelar ingen roll om de är fula fyrkanter. Jag är livrädd ändå. Sen så det slutade med att jag grävde ner mig i marken. Grävde in mig och sen stängde jag av det. Och jag har aldrig startat PC-spelet sen dess. Utan om jag har någon sparfil kvar på någon gammal dator igen, så är det min gubbe som sitter där i marken. På dag natt 1. Med spindlar ovanför. Det är fortfarande de spinnarna obehagliga. De har ju så mycket ljud. Så ja. Ja, jag ryser till varje gång jag känner, varje gång jag vet att en spindel hoppar på mig och gör det där ljudet, så ryser jag till. Jag rycker till. Jag kan inte låta bli. Jag tycker det är så obehagligt. Fortfarande. Jag skulle vilja spela Skyrim i VR, men jag är så jävla rädd för att möta på en spindel att jag vet inte om jag ska klara av det. Jag tycker till och med att det är obehagligt i spelet att gå in i första person mot spindlarna. Alltså ibland när man gör en finisher. Och man var så här, fy fan vad äckligt. Tänk att göra det i VR. Alltså den där spindeln var gigantisk. Mm. Mm.
För helvete. Alltså om Skyrim någonsin blir, om det någon blir så här på Games with Gold med VR-versionen på PS4, då måste jag ju ladda ner det. Jag kommer vara så rädd. Ja, men då har vi vår sista gästminne att spela upp till er lyssnare. Och det är faktiskt Ida som ska få berätta om hennes bästa spelminne. Hej, jag heter Ida Lander och jag är jätteglad över att få vara med här i Spelsnack avsnitt 200. Och jag ska prata om mitt bästa spelminne. Det är ju en hel del vackra och fina spelminnen som jag bär med mig, precis som säkert ni gör. Och det är ganska svårt att bestämma exakt vad man ska prata om. Så jag ska prata om ett spelminne som dyker upp ganska omgående då när jag pratar om ja, härliga och hemska eller bra spelminnen som jag har. Det är faktiskt inte så väldigt länge sedan som det här hände. Det är något år sedan nu när jag bestämde mig för att lämna PC som en main bakom mig och mera gå över till en PlayStation 4. Och jag har ju liksom aldrig ägt någon spelkonsol tidigare på det sättet, utan det har ju verkligen bara varit PC som har hjälpt och möjligtvis någon handhållen Nintendo. Så det här var ju ganska problematiskt för mig att gå ifrån tangenter och muspekare till att anamma en handkontroll. Så vad börjar man då med när man tar över en PlayStation och ska börja spela? Ja, jag valde Bloodborne som första spel. Och ni som har spelat Bloodborne, ni förstår nog att jag hade ganska svårt. Och det erkänner jag att jag fick ett rent helvete faktiskt med att klara av Bloodborne. För det var ju otroligt svårt. Jag dog så mycket så jag måste nästan ha slagit rekord. Men jag kunde inte slita mig. För Bloodborne med den här otroliga grafiken och mystiken och Lovecraft-influerade miljöer och monster. Ja, det gick helt enkelt inte att slita sig. Så jag spelade Bloodborne, men det stora och bästa spelminnet kom först egentligen i expansionen som heter The Old Hunters. Det här handlar om Ludwig. Ludwig. Den mera hästliknande varelsen med tentakler lite överallt som jag mötte när jag kom in i en stor sal och klafsade fram ibland blod och skelett. Först så får man bara se en liten varelse som kryper emot mig och han ber om hjälp för Ludwig kommer. Och det gör han. Den här stora, vidriga Ludde som har mer tänder än ett helt stall full av hästar kan få ihop och ben som petar hit och dit från hans köttiga och vidriga kropp. Och Ludwig, han ger ifrån sitt skrik och kommer emot mig och han är stor och han är stark och han kastar sig mot mig själv så ben och blod bara flyger överallt och jag dog ju omgående. Och det gjorde jag om och om igen. Men ju mer jag nötte och jag fick hjälp av underbara vänner till att ta mig an Ludwig så kom jag längre och längre. Och det är inte bara det att Ludwig ser helt fenomenalt galen och grotesk ut. Det hela striden i sig var som att nöta in en dans och det med den här musiken som vibrerar i bakgrunden med stråkar och en klagoaktig kör. Om man får kämpa och rulla undan och kanske få in ett slag och sen undvika hans utfall mot den. Men det var inte liksom det enda, utan halvvägs in i fighten eller vad det nu är, någonstans så utvecklas den här striden och från att ha varit riktigt jobbig nu blir ett helvete som bryter ut. Den där Ludde, han ser ut som att han är skadad och jag tänkte lite så här smått jublande, eller ja, smått, det var underdrivare. Jag var helt enormt glad över att jag trodde att Ludde var död, men där hade jag fel.
För fram kommer den här jäkla Cthulhu-slemhästen och med sig har han nu ett svärd. Ett gigantiskt, överjävligt supersvärd. Ett heligt svärd, säger han. Men det kändes snarare som ett oheligt svärd från havets helvetes djup. Och det är ju då i den här fasen som det börjar bli riktigt svårt och läskigt och nästan ohanterbart emotionellt. För i och med att Ludvig blir svårare och så utvecklas också musiken och så det nästan blir överväldigande. Den liksom rullar ut ett vansinne och ett galenskap som spär på känslorna av frustration och rädsla och även sorg och desperation. Ja, jag klarade av Ludvig till slut tillsammans med vänner. Och jag får rysningar än idag över de känslorna som bara exploderade i mig. Tårarna sprutade och jag skrek och jag skrattade och grät om allt annat. Och jag hulkade väl fram diverse konstiga glädjeyttringar. Och det var en otrolig upplevelse att klara av Ludvig. Och är det så att du också har kämpat mot Ludde och kanske gråtit lika mycket som jag och behöver ha någon att ha stödsamtal med? Eller bara allmänt vill prata lite spel eller Bloodborne, annat roligt, kanske korv eller något sånt, så tycker jag att du ska söka efter Andra Ideal eller helt enkelt mitt namn, Ida Lander, på Twitter främst. Där hittar ni mig. Ja. Tack så jättemycket för att jag har fått prata om Ludvig. Det har varit helt enastående och jag får rysningar av både glädje och lite sorg över att Ludvig är borta ur mitt liv just nu. Hej då! Ja, det var väl allt vi hade. Vi får... gave you everything we had. Vi får väl döda podden. Vi ska inte tack döda podden. Ida. Tack, tack Ida. Ida. Tack jag hoppas Ida. Jag, korv. Tack Stefan. Tack Oliver. Tack Amanda. Tack Linus. Och tack. Vilka har varit med nu, Robin? Alvar. Ja, jag har fått med alla. Isabel. Tack Isabel. Nu har jag fått med alla. Ja. Tack alla lyssnare. Ja. Tack till alla andra gäster som inte var med idag. De också. Och tack till Jimmy och Johan. Tack till Robin. Der Bobster! Jag tackar ingen. Ja, nej, okej. Okay. Men du vill tacka folk. Du måste tacka dig själv. Ja, just det. Tack för att jag är så bra. Jag har en image att upprätthålla. Jag vill tacka Bergsala. För att de fortfarande håller hemligt ifall det går att surfa par på Wii U. Jag tackar Bergsala för livet. Fast på ett sätt så får man väl göra det. Ja, men faktum är att vi har Bergsala. Vi hade inte funnits utan Bergsala. Vi hade inte suttit och poddat utan Bergsala, nej. Det är mycket tack vare Nintendo Forum, deras officiella Nintendo Forum med alla lustiga regler som de hade, som vi poddar. Ja, det är fascinerande. Jag skojade, men sen så visade det sig vara sant. Ja, det visade sig faktiskt att vara sant, så att vi borde bli sponsrade med... Tack, Bergsala. Vi borde få alla Nintendo-spel gratis nu. För alltid. För liksom, ja, men liksom, och så tänker man, varför det? Vad är för speciellt med er podcast? Så bara, har ni hört vår podcast? Den är ju bäst. Exakt. Den är fan baserad på Nintendo-forumet. Kom igen. Nej, inte riktigt. Det har aldrig varit en Nintendo-podcast. Då får man gå till Mario och jag, vet du. True that. Ja. Hur det är skamlös reklam för någon annans podcast också. Det här slutar inte bra. Nu hoppas jag fan. Nej, varför tror du att jag var tyst för? Vi får faktiskt avrunda med att vi finns som vanligt på spesnapp.com. Tacka oss. Ni hittar länkar där till alla möjliga ställen. Där kan ni tacka oss. RSS-flöden, iTunes, YouTube. Där går det att tacka oss också. Överallt, ingenstans. Vi tackar er. Tack. Skriv till oss. Ja, tack för att ni lyssnade. Berätta om era bästa spelminnen. Kontakta spelsnack.com eller spelsnackpodd på Twitter.
Tacka oss där. Vi älskar er alla. Mm. Tack. Inte du. Kitos. Hej då. Hej då. Hej då. Nu börjar år sju. År sju. Sieben, sieben. Allvar? Allvarligt? Allvarligt allvar. Alvar lät väldigt allvarlig i sin inspelning. Det lät allvarligt. Hur fan kan man inte stava allvar med två R? Allvar med två R? Ja, och två L. Allvar? Det ska vara allvar. Tre L. Allvar. Men allvar. Allvar. Ja. A-L-L-V-A-R-R. Allvar. Finns det något ord som slutar med två R? Starr. Bra där. Uh-huh. Finns, det någon, finns det något mer? Var? Var? Nej, det finns inget ord som heter var. Barr. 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 Jag gillar att hitta på ett ord var för att vi ska komma på det riktiga ordet barr. Nej, jag sa ju barr. Du sa var. Jag sa barr. Nej, var sa du. Det rimmar ju på starr. Det var ju klart jag sa barr. Ja, men vet du vad som också vill rimma på starr? Var. Var. Men jag sa inte var. Jag sa barr. Nej, du sa var. Eller hur, Johan? Johan hörde att jag sa barr. Det var därför han repeterade efter mig. Och bara, nej, nej, nej. Johan bara, barr heter det ju. Jag tog Johans barr som att det finns ett ord som heter barr. Jag trodde han sa var. Va? Tack. Så, trodde båda att jag sa var? Men det kan inte vara för nu... att Jimmy trodde att du sa var. Så han var ganska snabb. Jag vet men jag inte. Sa barr. Nej, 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 nej. Det är ju två mot en här. Vad fan är det för fel du sa var. Du sa var. Jag sa barr. Bar? Starr och barr. Bar. Jag skulle ju fan visa en poäng. Inte fan ska jag säga barr då. Ja, men jag visste inte. Du tänkte att du hittar på något jävla nonsensord för att ha rätt. Skär. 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 S-C-R-R. Skär. S-K-R-R. Ja, jag förlåt. S-K-R. Eller jag tror du sa skärp. Men skär. Skär. Vad är skär för någonting? Skär. Skär. Är inte det typ någon sån här sumpmarker? Som kärr. Ja, kär, kär. Ja, just det. Ja, det är sant. Det är man kär. Ja, man säger kär. K-R-R. Ja. S-K-R-R. Nej. Kärr. K-R-R. Kär. Ja, nu kommer jag från ett ställe som, eller vi har en ort bredvid som heter Fågelkärr och... Ja, man säger kärr. Ja, men jag är så svårt för de där ljuden. Men du är kär. Så svårt för svenska, kär. Ja. Nej, men... I finlandssvenska finns det inget usch, allt är sch. Kär. Kyl. Nej, kär. Det är det ni säger. Nej, det finns inte. Kylskåp. Nej, köket, kylskåp. Ja, men du säger ju köket kära. Ibland. Ja, men för att jag gör ju fel. Men det finns massa olika Jimmy, i svenskan. Jimmy. Kärp dig. Ja, så ska vi säga på min svenska. Kärp dig. Jimmy, skäft. Okej, okay, nu kör vi. Håll skäften. Tack. Hej då, Patton. Hej då. Nej, Gollum.